Amerikanska centralbanken Fed presenterade igår räntan och en mild höjning om 25 punkter blev det. Till marknadens kortsiktiga superglädje och förväntan. Börsen, kryptovalutorna och hela finansvärldens humör egentligen steg återigen ordentligt. Vad ska vi tänka och tycka om detta? Hur kommer den här till synes positiva signalen påverka livet på jorden framöver? Och med det sagt även våra portföljer, och kan det här vara slutet på de feta räntehöjningarna i denna kritiska del av cykeln? Den 9 februari så ska våran kära Riksbank ta beslut om vad den svenska räntan ska ta vägen, och tittar man på deras senaste rapport från slutet av november så är en 25-punktig höjning förmodligen rimligt att anta här också. Lite beroende på hur man väljer att hantera elprissituationen, men vi kommer till det. Dessutom så gick ECB precis ut och höjde räntan med 50 punkter, vilket definitivt sätter mer press på Riksbanken. Vi har mycket att gå igenom idag. Let's get to it. Tjenare gänget, Felix här. Varmt välkomna till en extra sändning i räntans tecken. Tryck gärna ner like-knappen där nere så fortsätter jag pumpa ut nyheter och relevanta topics så snabbt det bara går. Tar bara en liten pyttesekund för er och hjälper kanalens långsiktiga överlevnad, kan man säga. Låt oss gå ner till affärsverksamheten, som Tiesto skulle sagt. Som ni vet så har vi haft en period av rätt tuffa nedskärningar på arbetsmarknaden bland annat. Det är svårare för folk att hitta vanliga 9-5 jobb. Bostadsmarknaden har fått tagit ordentligt med stryk och priserna på många håll har liksom svalnat under året som gått. Hushållen är kritiska och håller ett stadigare grepp om plånboken. Inflationen är på väg åt rätt håll. Amerikanska centralbanken Feds relativt lindriga höjning om 25 punkter igår var i linje med vad som förväntades. Och en teori är att man testar marknaden med lite mildare signaler för att se hur det påverkar ekonomin istället för att höja mer aggressivt och på så sätt riskera att bränna sig själv som politiker och tillhörande samhälle ordentligt. Det finns som vanligt flera sidor på myntet, så låt oss ta dagens avsnitt till att titta på allihopa, det vill säga båda två. Den ena sidan, som tror att vi fått tillräckligt mycket blomjord i gröten nu och kan börja gå mot bättre tider igen. Och den andra sidan, som inte blir speciellt glad över en 25-punktshöjning utan tror att en mildare räntepolitik bara skjuter fram inflationsproblematiken. Det här pratade jag om i förra veckans avsnitt med Michael Burry och Charlie Munger, som båda är rätt så skeptiska till att vi sett den riktiga botten på börsen. Så en update på det känns på plats nu med denna nya information på vårt bord. Fed har ju både sagt och utlovat att de ska hålla en tuff räntepolitik fram tills dess att inflationen är på plats på 2% igen. Och fram tills gårdagens möte så har de i princip hållit sitt löfte och än så länge egentligen inte brutit det heller. Även om deras räntesamvete historiskt kanske inte är helt fläckfritt. Tittar man på USA nu senaste året så var Feds ursprungliga plan att höja deras styrränta till 1,9%. Den är nu på 5%. Saker blir inte alltid som man tänkt sig, men inflationens nedåtgående trend, den är fan med helt annat än otydlig, och där har man lyckats. Meanwhile in Sweden så kör vi en rätt så amerikansk approach på det hela. Vi är störst, bäst och vackrast och levererar stadiga 12%+. Vad fan händer då? Jag trodde ni stängt av era element och släckt lamporna. Säg inget Erik Thedén, så kanske vi slipper 50 punkter och kan hålla oss till 25-punktshöjningen vi också. Jämför man USA med Sverige så ser man ganska tydligt vilka som kommit undan energiproblematiken lindrigast, eller vilka som har högst andel energi viktat i inflationssiffrorna. Och där är jag rätt så säker på att det är Sverige. Med det sagt så lär inte inflationssiffrorna här komma som någon chock för någon, trots att de är svinhöga. Och förmodligen inte påverka Sveriges räntebild framöver heller, men man vet aldrig. Någon som tror annat, skriv gärna en rad i kommentarsfältet, för God knows vad den här vintern kommer resultera i på hemmaplan. Tillbaka till USA, som vi förr eller senare förmodligen tar efter oavsett. Låter kanske lite hemskt, men att företag sparkar anställda är liksom en del av den här planen. Mindre löner ut till de anställda, alltså samhället. Mindre disponibel inkomst i hushållen. Mindre spenderande. Lägre inflation. Och en lägre inflation leder ju sen till att räntorna kan sänkas igen. Att företagen får tillbaka lite kraft i tillväxtmotorerna och börjar fungera normalt. Och det spenderades faktiskt mindre än förväntat under november och förmodligen december också, om man kollar på bankernas prognoser. Och det här bör absolut ses som en ganska tydlig indikation på att räntepolitiken har satt sina spår. December är ju normalt sett en månad då det handlas ett och annat, kan man säga, av förklarliga tomteskäl. Låt oss prata om bostadsmarknaden en sväng. I Sverige så verkar det bara vara ett landskap som helt enkelt inte verkar känna av effekten av högre boendekostnader. Jämtland. Och vad är det som ligger i Jämtland som alla gillar att åka till och vistas i? 18% upp
Helt sjukt. Det jämfört med till exempel Dalarna på minus 20% för 2022. Och sedan toppen är priserna på bostadsrätter i Sverige i snitt ner 14% och villapriserna ner 15%. Det här synkar på ett ungefär också med situationen här i Stockholm. Bostadspriserna ligger nu på samma nivå som innan pandemikraschen. Kanske till och med lite under i talande stund med tanke på hur övrig statistik sett ut hittills i januari. Det här är också ett tecken på att räntepolitiken fungerar som tänkt. För förväntningarna på hur räntan kommer utvecklas framöver påverkar bostadspriserna enormt. Tror marknaden på stigande räntor så är såklart en naturlig effekt av det att priserna fortsätter ner. Tror marknaden att räntorna kommer stanna av eller sjunka, då går priserna ofta upp. Inte så konstigt egentligen. Tror man att räntan ska ännu högre så har man ju automatiskt en mindre budget för boende. Anders Borg sa i någon podd att han tror på stillastående boräntor på mellan 2,5-3,5% ett tag framöver. För att sedan börja ticka neråt igen i slutet på året eller början på nästa. Inte alls omöjligt att vi börjar hitta en balans på marknaden igen, och är det någon mäklare som tittar nu, känns som att det görs lite fler affärer, eller? Hur som helst, Riksbanken har givetvis koll på bopriserna i Sverige och tar bopriser i beaktande när de tar sina räntebeslut. Det vet jag för jag är så wallhack. Och status är typ samma i USA fast med lite mer spridda skurar. Och precis som överallt så står sig vissa geografier såklart betydligt mycket starkare än andra i kristider. Is this my house? Entry, please. Okej, börsen. Som jag nämnde i förra veckans avsnitt så är det inte säkert att bra nyheter ger positiva reaktioner på börsen. Och dåliga nyheter behöver absolut inte ge negativa reaktioner på börsen. Men när nyheter presenteras som ligger exakt i linje med vad marknaden förväntat sig, då jävlar. Och det kan man lugnt säga att vi fick bekräftat nu också när ECB höjde räntan med 50 punkter. Bra fart på börsen. Hoppet om Kinas återöppnande av ekonomin verkar generera en hel del bränsle på börsen. Igen, men det kan man ju ta tillbaka till vad Burry och Munger sa. Om ekonomin börjar ta fart igen för snabbt så kommer inflationen automatiskt att öka och då riskerar vi att förflyttas tillbaka till ruta ett igen. Så även om det kan anses vara svinbra att supply chain-problemen lättas så vet man ju inte vilken effekt det kommer att ha på efterfrågan och om det kan bli ett problem igen och dra ut på tiden ordentligt. Riksbankerna världen över som kämpar med inflationsproblematiken nu, Sverige och USA inkluderat, har ett stort ansvar när det kommer till att inte generera för mycket hopp till ekonomin. Så även om det bara blir en till räntehöjning nu innan vi börjar transportera oss sidledes ett tag så kommer det förmodligen och förhoppningsvis dröja länge innan någon representant ifrån den politiska världen säger att faran är över. För på så sätt så riskerar man att skicka ut för starka positiva signaler till befolkningen som liksom väntat på att börja shoppa loss igen. Och vips så har man skjutit sig själv i njuren och inflationen börjar rusa upp igen. Jag månadsinvesterar vidare i vanlig ordning igen och njuter av fina siffror medan det varar. Även om 2022, 2023 och nästkommande år också för den delen kommer spela minimal roll för den som kontinuerligt investerar sina pengar brett över marknaden så är det såklart kul att njuta av lite medvind. Låt mig veta vad ni tänker och tycker i kommentarsfältet och glöm inte bort att ni kan investera i konst och lära er mer om det via mitt affiliate-samarbete med Masterworks. Ni kan även slippa avgiften med Lysa i en period och få rabatt på kaffe här nedan. Perfekt. Ha det bäst tills nästa gång. Ciao!